Vad är det där? Det ser ut som en väska. Jag gissar att ingen behöver den heller. Ja, det är ingen här ute så. Verkar ganska lätt. Tja, eftersom det är ingen här så... Ja, jag tar det med mig. Hej, behöver du skjuts någonstans? Ja, tack. Okej, hoppa in. Förresten, med detsamma. Var ska du? Jag är på väg till syd. Okej, du har tur. Hoppa in. Så, du har ingen väska eller någonting? Nej, jag ska bara på ett sammanträde. Lite längre bort härifrån. Ungefär 40 kilometer bortåt borde det vara. Ja, jag ska på ett ingenjörsmöte så. Jag förstår. Ja, så trevligt. Ja, det kan man säga. Ja, det är de här skumpiga vägarna, du vet, mitt ute i ödemarken. Jo, jag vet. Jag försökte köra här med min arbetsbil här en gång. Jag fick en punktering när jag körde på en sten. Aj, aj, aj. Ja, sånt kan hända. Jo. Jo, förresten, mitt namn är Charlie. Oh, David. Ja, trevligt att träffas. Så, nu har vi lärt känna varandra. Ja, börja med namnet. Den tog. Ja. Jag vet den där gupporna. Ja. Så, du är ingenjör? Ja. Så, vad arbetar du med exakt inom det yrket? Ja, lite allt möjligt som du kanske har hört. Det är en ganska tuff bransch. Mycket inom teknologi för tillfället. Datorer och sånt, det är ju ganska nytt så. Jo, det där med datorer, ja. Ja, det är nog en annan fråga det. Ja.
vill du lyssna på radion? Ja, visst. Se om de har vädret. Okej. Okay. Vad är det där för musik? Jag vet inte, det var nog bara ett skämt. Ja, mina damer och herrar, och det är så det låter när du gör en trumpetskärm med munnen. Över till någonting annat nu. Jag byter kanal. Ja, och vädret här idag beräknas vara 35 sekundgrader i värmen, speciellt om ni bor i Kalifornien. Räknar upp mot 30 grader idag så det kan bli ganska hett ute på öknen. Ni som sitter i en bil just nu, se upp för punktering på vägarna. Jag har fått rapportationer om att ringarna har exploderat av vissa på vägarna. Det beräknas vara skallbergen med 3,8 cm i jordskorpan så. Intressant. Ute i öknen kan det bli hett just nu. Vad var det där för kanal nu igen? Vet inte. Det är märkligt med den här radion, det dyker upp en massa märkliga kanaler. Hojiha! Hojiha! Harimahameha! Okej, kan du stänga av det där? Ja, jag vill... Så man kan då säga att vädret kommer att bli 3,8 sekundgrader här i skuggan. Och i Lego City blir det alltså 29 plusgrader. Och relativt varmt då. Och nu över till sporten. Med Håkan Bormann som ska tala om hur det gick i VM i skidskytte. Ja, så det gick nog bra. Ja, vädret verkar ju fint i alla fall. Ja. Nå, det är i alla fall någonting positivt. Så, vad ska ni ta upp på det där mötet? Får se nu. Chefen sa någonting om nymodigheter inom ingenjörsbranschen så. Aha, jag förstår. Mer? Ja, pappersdeklarationer, lite nya ritningar. Jag tror han sa någonting om att jag skulle skissa av någonting också. Den senaste prototypen eller något liknande. Av vad då? Dator. Med högfrekventa signaler. Intressant. Så, du då Charlie, har du något jobb? För tillfället, nej, inte riktigt, ja. Jag är mest ute och kör med min bil. Så det är din bil. Ja. Självpolerad då med många växlar och hög hastighetsmätare. Finns inte mer att älska om bilen. En Thunderbird. Jag förstår. Ja, den är nice. Jag förstår.
Så, du är lite mer då av en Lone Ranger on the road? Ja, ungefär. Så, David, liftar du alltid? Nej, inte direkt. Det var mer en engångsföreteelse, eller tillfälligt. Men ja, det beror på läget. Jag ser. Ja. Ja, det är fint väder. Ja. Det kommer en polismotorcykel efter oss. Verkligen. Varför? Jag vet inte. Den kör ovanligt snabbt mot oss. Tror du den vill oss någonting? Har vi överstigit hastighetsgränsen? Vad kör vi på? Nej, jag kör precis efter vad skyltarna säger. Ja, jag tänkte väl det. Det är ju bara 80 på den här vägen. Ja. Han kommer närmare. Vad tror du han vill? Jag har ingen aning. Myrdamansaren tar fram en pistol. Va? Vad i hela världen håller han på med? Jag har inte gjort någonting. Håll i dig! Du kanske kunde snabba på lite. Snabba på, han är helt galen. Hallå? Vad i hela friden tror du håller på med? Ducka!
Gå, gå. Jag försöker. Kom igen, kom igen. Jag försöker, vi är nästan upp i 90. Lägg i en höga växel då, fluren. Okej. Jag har ingen aning om vad som just hände. Nej, inte jag heller. Vänta lite. Ät upp! Gasa på, gasa på! Det där var nära. Åh nej. Han kommer efter oss! Fort, gasa på! Fortare, fortare! Han kommer i kapp oss! Jag försöker, men vad ska jag göra? Vänta lite, jag har en idé. Gör som jag säger. Okej, visst. Dra i handbromsen exakt nu! Det skymmer. Ja, tydligen. Måste bli kvällen fort. Ja.
Hinner vi fortfarande till mötet? Ja, det är ingen brådska. Nu är det för 11 så. Ja, jag ser. Nattmöte. Ja, eller kväll. Men ändå. Vad i hela världen hände precis? En polis jagade oss utan anledning. Ja, jag vet inte. Märkligt. Vi har sällskap. Fort! Gasen i botten, fort! Kommer närmare! Åh, så är han på solen kom tillbaka. Måste ha kört igenom någon typ av soligare del av världen. Så nice. Vet du, jag funderar på den där, för det funkar egentligen med molnen och Saturnus och Venus och det och hela universum och det. David, kan vi ta det här senare? Vi är uppe mitt i en biljakt just nu. Åh, visst ja. Sorry. Ironiskt, du blir jagad av en liten polisbil. Han närmar sig! Han kommer närmare. Sluta! Yeah.
Okej, David. Ja, okej. Lite omtumla bara. Den där förbaskade polisen. Nej, min bil. That bastard. Åh, jag ska ta den där polisen och vrida om nacken på honom. Vet du hur mycket spendering jag spenderar på att polera den här och lacka om den? Och... Oh, that bastard. Och jag ska ta honom. Oh, that son of a bastard. Bastard. Ah, man, that bastard! Oh, bastard! Vad i hela friden är det som pågår egentligen? Först blir jag attackerad av en polismotorcykel och nu det här.
Vad är det med polisen då egentligen? Vet inte. Jag har aldrig varit med om något liknande. Nej, inte jag heller. Vad sjutton är det som försiggår här? Jag önskar jag kunde veta. Vänta lite. Min väska. Väska? Jag ser den inte i bilen. Oh, där är den. Ah, ja, den väskan. Jo, jag såg den, hade den i baksätet. Ja, men historien bakom den är mer än så. Alltså, ja, du förstår, det är inte min väska. Jag hittade den övergiven på vägen, så jag tänkte jag ta med mig den och se om någon kan behöva den. Eller tills vidare, den behöver inte ligga på vägen precis. Nej, kanske inte. Så, du säger alltså att du hittade den på vägen. Ja, innan jag pickade upp dig. Jag förstår. Är det bara jag eller är det möjligtvis att det kan ha med väskan att göra? Det kan ha med väskan att göra. Väskan? Varför det? Är det inte en teori? Varför skulle det ha med väskan att göra? Menar du att det skulle kunna vara anledningen till de galna poliserna som har jagat oss? Kanske? På grund av den här väskan? Ja, man vet ju aldrig. Det kan vara en värdefull väska, kanske fylld med hemligheter och sånt, jag vet inte. Har du öppnat den? Nej, faktiskt inte. Men låt ses vara då och öppna väskan så vi får se vad det handlar om. En ganska knepig lås på den här. Okej. Ser ut som en massa papper. Ja. Om jag kunde tyda texten, jag vet inte, det står. Föra någonting. Hemliga filer. Vänta lite. FBI. Hela världen. FBI. Om du förstår man, det är allvarliga saker det. Hemligt uppdrag förblir hemligt hemligstämplat av FBI och tillhörande staten. Den som leder det här är regeringen. Mystiskt. Jo, egentligen är det bara en massa papper. Några koder. Vänta, det är en text här. Läs den. En massa siffror och koder. Topphemligt möte för hemliga tjänsten. USA. FBI. Hemligt projekt, heminstämplat. Intressant. Modern teknik att förstöra mänskligheten. Topphemligt projekt, missiler, torpeder, granater. Hemligt kemiskt experiment förblir hemligt. Sedan
1917. 17? Är krig inblandat? Kanske. Bla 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 bla. 3-15-26. Säger de numren är någonting? Jo, faktiskt när jag tänker på det, ja. Det är datakoder. Om man så vill säga. Annullera meddelandet på datorn. Kan det betyda någonting? Fort, ta skydd, gömma oss. Fort, vi måste gömma oss. Stäng väskan. Det var nära. Så, vad ska vi göra, Charlie? Jag vet inte, vi får väl gå. Du känner inte till någon servicestation i närheten? Nej, inte här ute. Jag tror inte det finns någon heller. Jag kan inte se en... något folk här så långt ögat kan nå. Det är bara övergivet ställe. Mitt ute ingenstans. Nå, det är ju bra. Ja, kom igen. Vi får gå. Jag kanske blir lite för sena till mötet. Men skjut till det nu. Vi måste koncentrera oss på att komma bort härifrån. Ja. Vilken väg ska vi nu igen? Ja, vi är inte på rätt väg i alla fall. Jag svängde in på en annan fil. Så vi vilse också. Kanske. Det här blir ju bara bättre och bättre. Jag hade uppfattat chefen. Hitta väskan till varje pris. Vi måste hitta väskan. Jag hade uppfattat. Hitta väskan. Eviga kilometer att gå. Ja. Men det finns inget att göra åt, så fortsätt gå. Du, en fråga. Gillar du Volkswagen? Nej, inte direkt. Nej, inte jag heller. Vad bra, då fick vi det uret. Okej.
det är väldigt tyst här ute. Ja. Men det måste ju finnas någonting här ute vi kan använda. En bil eller någonting. Ja, visst. Säg till när du ser det. Ja. Ja, du får en poäng där. David? Ursäkta, jag måste bara vila lite. Titta vad solen skiner fint. Säker på att det är okej? Ja, visst. Några minuter bara. Ja, jag kan ju slå mig ner lite. Undrar vad klockan är. Jag har faktiskt ingen aning. Men om tittar på solen så ska jag säga ja, den är någon gång på eftermiddagen. Ja. Ett tag sen blev det så väldigt mörkt som om det plötsligt var kväll. Det kanske var bara moln som gick förbi. Kan hända. Eller så körde vi någonstans där det var molningare. Kan hända. Okej, vi kan fortsätta. Ja. Vägen slutar här. Så då måste vi åt det hållet. Det är två skilda vägar som korsar varandra. Men jag tror vi borde klara av att hoppa över det. Ja, möjligen. Okej. Okej, din tur. Det gick ju bra. Så, ja, då fortsätter vi framåt då. Ja, det är en lång väg. Ja.
Okej, så vi kom hit. Titta, där står en bil. Åh nej. Nej, det kan inte vara möjligt. Det är en Volkswagen. Tror du den startar? Kanske. Man kan aldrig lita på en Volkswagen. Så är så dålig motor, men. Jag hör igen en gammal rackare. Det mer likt en husbil än en bil. Kan finnas en chans. Åbäck. Ja, det var ett försök. Okej, jag ska försöka se om jag kan få igång det här skrället. Håll utkik så länge. Ja, visst. Okej, då ska vi se. Kom igen då. Ja, det var kort, men där var det. Jisses, vilket elände med motorn. Kom igen då. Kom igen då, skräphög. Right. Nu. Charlie, fort starta den här polisen efter oss igen, de är här! Åh, milda vakter! Kör! Kör! Vart ska vi då? Jag vet inte, vart som helst. Håll i dig, det här kan bli sladdigt. Vänta! Ah.
jag försöker bli upp i 70 knop. Han kommer efter oss. Snabbare, snabbare. Wow! Ajuda, Mundo! Jag har en idé. Häng på här. Okej, jag vet inte vad du har i görningen, men låt gå. Ja, jag hänger med här. Jag ligger här och skyddar det. Wow, hör med fena. Ja, tack. Charlie, vi har sällskap. Åh nej. Nu då?
föll som en helikopter. Åh, oh, nej. Håll i dig! Gasen i botten, håll i dig, det här kan bli svängigt. Fortare, han kommer i kapp oss. Jag försöker.
Hasta la vista, baby. Där fick han. Oh. Så. Det var det. Ja, jag antar så. Är det bara jag som tycker att det är ironiskt att en Volkswagen räddar mitt liv? Ja, det. Jag måste säga, det var ganska bra trimmad. Ja, tack vare dig. Ja. Hmm.
Åtminstone den här Volkswagen kanske inte så mycket fel på. Rätt bra kämpe. Så, vad gör vi med väskan? Jag fixar den senare. Okej. Så, ja, jag skulle vilja ge dig skjuts till mötet. Ja. Kanske är lite försenade, men jag hinner väl än. Ja. Oj, ja, jag är lite pang i motorn. Ja. Jaha. Så det här vår resa slutar. Ja, det verkar så. Det här är min mötesplats. Jag ser, ja, stort hus. Ja. Ja, tack för den här spännande resan då. Ja, jag hade inte planerat den. Ja, improviserat. Men, ja. Vi kanske syns någon gång, Charlie. Kanske. Ja, på återseende, Charlie. Hej då. Ta hand om dig nu på vägen. Ja, jag ska. Hej då, David. Hej då. Ja. Världen behöver inte få reda på det. I lost mine too.